Vi har följt med när man ska lägga ett nytt däck på en gammal båt. Och Thomas, du ska berätta lite grann för mig vad man ska tänka på, kan man göra det själv och några tips på vägen. Ja, man kan säga att det är tre olika steg. Man ska malla, och det kan man göra själv. Och sen byggnationen, den sköter alltid vi. Eller våra utbildade distributörer. Och sen är det installationen, och den kan man också göra själv. Eller så hjälper vi till. Och innan mallningen då, behöver man slipa av halkmönster? Ja, är det väldigt grova halkmönster så att man kan ha som en nivåskillnad mellan olika avdelningar på däcket, så kan man slipa av det eller spackla upp mellan dem. För att däcket är bara 5 mm och du kommer inte dölja sådana ojämnheter, så det måste vara helt plant. Och när man mallar, är det något speciellt material man ska malla i? Vi brukar rekommendera sån diffspärr, sån byggplast, den blåa, lite tjockare. Och den kan man bara spänna ut, skära hål i och tejpa fast så att den ligger helt utspänd. Och sen bara ta en kulspetspenna och rita på var man har luckor, var luckan börjar, var luckan slutar. Egentligen så mycket information som möjligt. Alltså vi har fått upp bakplåtspapper, ritpapper, oljemålningar, 3 mm plåt, you name it, vi har fått upp allt. Men då kontaktar vi kunden och säger att det är viktigt att det här blir bra. Vi bygger ju efter mallen, så att däcket blir ju aldrig bättre passmässigt än mallen.